Ja. Jag kör väl alltid försiktigt. Nu kommer jag igen. Så grönt det var här. Jag hoppas jag älskar maten klar. Nu är jag hungrig. Tut. Jag vill inte skrämma er. Nej. Ursäkta mig. Så, tack. Det är någon annan ute och cyklar så lagar karln mat. Det är som det ska vara, andra ord. Ja. Kanske är det till dig, kanske. Alla. Alla. Nej. Vänta. Är maten klar? Ja, bra. Jag pratar med mig själv nu. Ja, så du pratar med dig själv. Ja.